varmt välkomna till det här seminariet, ett slagkraftigt CV. Och CV:t, det är ju faktiskt den viktigaste handlingen för att söka och få ett nytt arbete. För det är ju det första rekryteraren ser, eller arbetsgivaren, av dig. Och få en bild av dig och en uppfattning om vem du är. Och det här CV:t, förr i tiden kallade vi det meritförteckning. Men nu säger vi CV, och det är ju förhoppningsvis en inledning på en långsiktig relation med din nya arbetsgivare. Det är det första oftast de ser av dig. Det är ditt CV. Så det är ju en väldigt viktig handling i ditt sökande, självklart. Jag har jobbat som konsultchef i många år och vet hur viktigt den här handlingen är för att skapa en relation. Och i alla relationer så behöver vi ju vara ärliga. Och ett CV ska ju vara så ärligt den bara kan. För att om du skriver något som du inte är eller som du inte kan, så kommer det ju fram förmodligen allaredan vid anställningsintervjun. Så du kan alltså inte hitta på saker i ett CV, utan det måste ju vara verkligen: vem är du, vad har du gjort för något? Och det ska stå ärligt nedskrivet i ett CV. Och jag har ett litet exempel. När jag jobbade som konsultchef så skulle jag anställa en person och läste igenom alla de här CV:na då som man får in. Säkert ett hundratal, 1-200 CV:n som man ska gå igenom och läsa. Och sen plocka ut då oftast 3 personer som ska komma på en intervju med mig då. Och jag läste igenom och fastnade för en tjej. Hon var flexibel, hon var stresstålig. Hon kändes, alltså när jag läste CV:t, alltså brevet, så var det väldigt så här glad och positiv. Håller tider, som var viktigt. Så när jag skulle boka in henne på intervju så började det med att hon kunde inte komma den tiden som jag hade föreslagit. Så det gick inte den tiden, utan då fick vi ändra till en annan tid. Och då var inte den tiden så bra heller. Så att tredje gången så fick vi till en tid som passade henne. När hon väl kom till intervjun så kom hon prick. Hon kom inte typ 5-10 minuter innan intervjun, hon kom prick. Och var väldigt stressigt. Alltså hon var så stressad. Och jag kände att det som stod i CV:t, att hon var stresstålig, att hon var flexibel, det stämde inte med den personen som jag mötte i det här rummet. Hon kändes heller inte speciellt glad och positiv. Självklart så gick ju inte hon vidare. För det matchade inte. CV:t och brevet matchade inte hennes, hennes sätt när hon kom till intervjun. Så att CV-brev, mycket viktigt att det är ärligt. Och att man skriver så som man är. Och jag brukar säga så här. Att CV:t brukar jag kalla för hårdvara. Och det personliga brevet brukar jag kalla för mjukvara. Jag tycker att det är bra ord som förmedlar lite vad det är. För CV:t, det är ju fakta. Vad har du gjort tidigare? I jobb, i utbildningar, i kurser. Vilka språk kan du? Vad har du för olika typer av körkort? Vad har du för datasystem i din kompetens? Så CV:t mer liksom hårdvara. Medan det personliga brevet, som jag säger, är lite mjukvara. Där ska ju din motivation komma fram, eller hur? Varför ska de anställa dig? Vad kan du bidra med?
på just den här arbetsplatsen som du har sökt till? Och vad har du lärt dig? Så det här är ju två olika handlingar. Men bägge handlingarna ska ju vara med när man sänder in och söker jobb. Du ska ha ett CV och du ska ha ett personligt brev. Och du ska också komma ihåg att när du skickar in ditt CV till företaget, rekryteraren eller de personerna som tar emot. De har ju oftast en väldigt stor bunt av CV:n som de ska gå igenom. Säkerligen 100-200 stycken. För när det är en utannonserad tjänst. En tjänst som finns i den synliga arbetsmarknaden där alla kan söka. Där kommer det ju såklart många, många mer ansökningshandlingar. Så i snitt kan man säga att en rekryterare lägger ungefär 30-40 sekunder på ett CV. Man läser igenom det snabbt, man tittar på faktan och ser vad du har gjort tidigare och om det matchar den här tjänsten. Så håll ditt CV rätt så kort. Det behöver inte vara 3-4 sidor långt. För det hinner man oftast inte läsa igenom eller orkar. För du har ju en 200-300 till som rekryterare som du ska läsa igenom. Så att ett CV tycker jag inte ska vara längre än 2 sidor. Och det är ju så att om du är ung och har precis kommit ut i arbetslivet och har gått en utbildning, såklart då har du ju inte jättemycket. Då är det en sida CV. Men om du har jobbat i 30 år och har jättemånga olika typer av sysselsättningar och utbildningar och jobb, såklart att det blir ett längre CV. Men försök att minska ner det till 2 sidor i alla fall. Så att inte det blir uppåt 3-4 sidor. Och den här handlingen, CV, då ska ju leda dig till en intervju. Och där du får berätta såklart mer ingående om dig själv. Och det är många som frågar sig, ja men jag har ju skrivit det i CV. Varför ska de ställa de här frågorna till mig på en intervju? Jo, men det är ju för att de ska säkerställa att det du skriver i ditt CV, det stämmer med det du förmedlar och den du är. Så att en intervju är ju egentligen en förlängning av ett CV och brev. Där man bara säkerställer att du är rätt person för den här tjänsten och du vill ha den här tjänsten. Och arbetsgivaren vill ha just dig på den här tjänsten. Och så CV:t, fakta, vad har du gjort tidigare? Och det personliga brevet innehåller mycket, mycket mer av den här motivationen till varför vill du ha det här jobbet? Vad brinner du för? Vilka personliga egenskaper har du som utmärker dig? Så ja, de här två, och jag vet ni är så duktiga där ni är och har kämpat hårt med era handlingar och ändrar och fixar och gör det lite bättre och justerar. Och det är jättebra. För lägg ner tid på de här ansökningshandlingarna, för att de är faktiskt bland det viktigaste när man söker ett jobb idag. Och ni som är lite äldre, ni vet ju också att förr i tiden, som när jag sökte jobb för många, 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 många år sedan, då behövde man inget CV, utan då gick man in och knackade på dörren och sa hej, hej, här är jag, behöver ni någon som jobbar hos er? Och ja, det var liksom så det var då. Och så är det ju inte idag. Det har ju ändrats väldigt, väldigt mycket. Och på kort tid. För nu efter vi har haft pandemi så har ju det också blivit en ändring kan man väl säga i det här med intervjuer och man gör det över Teams och man träffas inte på det viset som man gjorde förr. Men det är en annan historia. Jag tycker det är lite intressant i alla fall att fundera lite på hur det var förr och kontra hur det är nu. För nu är det viktigt att ha CV och ett brev. Och det finns ju såklart massa olika sätt att skriva ett CV. Och alla sätt är bra. Utan de dåliga som jag brukar säga. Alla sätt är bra. Och ni får ju
fråga era matchare om råd och tips och feedback. Och lyssna in vad vi har att komma med. För det är ju ibland så att man blir rätt så insnöad på sig själv och det man skriver. Och så vet man inte riktigt, ska jag skriva så här eller kan jag? Utan ta verkligen hjälp av oss matchare och coacher här på Curunova. Just med ert CV. Och det här med att skriva ett CV, det vet ni ju också att det tar väldigt lång tid. Det tar tid. Och om man är en duktig rekryterare och chef som läser CV:n, då märker man väldigt tydligt om du har lagt ner engagemang på att skriva ett så snyggt och träffsäkert CV som möjligt. För det här är ju den här handlingen som tar dig vidare till en intervju. Så att man måste tänka så hela tiden att det här CV:t det ska ta mig vidare till en fysisk träff. Eller över Teams som det kanske är nu då. Så lättläst och tydligt ska det vara. Och vi idag ska visa en liten tre olika modeller. Och det är kronologiskt CV. Det är tematiskt CV. Och det är ett kombinerat CV som ni ska få se här. Och jag ska börja med det kronologiska CV:t. Och det här är väl det vanligaste, måste jag väl ändå säga att det är. Och det är ju ett kronologiskt CV är en tidslinje. Men tänk omvänt. Jag har läst otroligt många CV:n som börjar med att 1975 så jobbade jag där och 1978 så man börjar längst bak om man säger så. Man är inte så intresserad av att jag jobbade 1986 på en golfklubb och serverade mat. För det är så lång tid tillbaka. Arbetsgivaren är intresserad av vad har du gjort de senaste 5 åren ungefär. Det är liksom där som man kikar. Såklart är det viktigt att ha med det du har gjort. Men det är viktigt att ha det högst upp. Så den senaste anställningen högst upp i CV:t. Jag tänker så här, vi går igenom det här. Jag ska bara visa lite grann hur det här är. Då har man ju först ett CV högst upp, att man har en CV-rubrik. Det är väldigt litet det här, jag hoppas ni ser. Men man ser klart och tydligt att det är ett CV. Och det ska vara en profil där man skriver en kort rad om vem du är och vad du har gjort tidigare. Det här är väldigt enkelt, det här kronologiska CV:t, men du ser tydligt att den senaste anställningen högst upp och sen går det neråt. Och sen kommer utbildningar, också den senaste utbildningen och så går man neråt. Och sen har du de övriga erfarenheterna som står på CV:t. Vad kan den här personen? Och då får man punkta ner det. Övriga meriter, det kan vara körkort, det kan vara olika truckkort, det kan vara andra typer av data, ja, utbildningar eller olika CRM-system och så vidare. Man skriver alltid lite personligt i CV:t. Och då tänker en del så här, ja, men varför måste man skriva det i ett CV? Det finns ju med i det personliga brevet. Ja, det stämmer. Men en del arbetsgivare, en del rekryterare läser knappt brevet. Utan de läser bara CV:t. Och då kan det ju vara bra att de har en liten koll på vad gör du på din fritid? Hur ser det ut? Vad tycker du om att göra när du är ledig? Referenser. Jag lämnar gärna referenser på begäran, står det. Och det tycker vi är bra om man skriver så. Och varför tycker vi det? Jo, för att om du skriver ut namn och nummer på dina referenser, vi säger att du har 2 referenser till Kalle och en till Johanna och du skriver ut namn och nummer och mejladress och du söker massa jobb.
de här personerna kommer ju bli nerringda. När det ska ringas och ringas på de här referenserna. Så det blir inte så positivt. Utan det är bättre att skriva. Jag lämnar referenser på begäran. Och sen ringa upp referensen innan du går på den här intervjun. Och säga att nu ska jag på en intervju. De vill gärna ha referenser. Kan jag skriva dig? Så att referenserna blir rädd på att nu kan du faktiskt ringa någon. Som har frågor kring den här personen då. Så det är väldigt positivt att göra så. Och här har vi ett annat CV. Ett tematiskt CV. Och då är det ju mer riktat till ett jobb kan man väl säga. Och om du har jobbat med många olika saker inom ditt yrkesliv. Så är det jättebra att samla det så här i ett CV där man skriver lite sammanfattning såklart. Men också ett yrkesmässigt resultat där man skriver lite mer ingående vad har Peter gjort i sin yrkesmässiga roll på olika ställen. Och då har han ju skrivit här att han har jobbat med analys och genomgång av varje leverantör för att hitta och eliminera kostnader som inte har värde för det bolag som är involverade i värdekedjan. Alltså han har skrivit upp olika delar som han har jobbat med och vad resultatet har varit på det. Han har också skrivit upp sina kompetenser och vad han är bra på och då har han punktat ner det. Med det här, skicklig förhandlare på svenska, engelska och spanska. Alltså professionell och strategisk i utförande av förhandlingar. Bra på att bygga relationer och komma ihåg detaljer om människor och deras namn. Han är resultatinriktad och logisk och metodisk. Och han vill gärna då uppnå de här målen. Och han är detaljerad och exakt. Och sen kommer vi neråt och här kommer ju då de personliga egenskaperna. Och här är ju drivet som ska finnas med. Och hur han är i sitt arbete. Han är ju väldigt driven och han är förtroendeingivande och kvalitetsinriktad och så. Då har han fått ner det i punktform också. Och därefter kommer arbetslivserfarenheterna då. När man har luckor så är det väldigt bra att ha ett sånt här tematiskt CV. Och då tänker man sig, ja, men på vilket sätt då? Jo, men det kan ju vara så att du till exempel, vi säger att du har jobbat med, du har jobbat som lagerarbetare, men du har också jobbat inom handel i olika perioder under ditt yrkesliv. Och om du då till exempel ska söka en butikssäljare så är det ju väldigt bra att du har jobbat både inom lager och inom handel. Du har nytta av bägge kompetenserna. Så då samlar du ju alla de här meriterna då och så skriver du ett CV ut efter detta. Och då blir det väldigt lätt för rekryteraren att få en helhetsbild av dig. Och vad dina kunskaper är och, ja, och vad du är intresserad och engagerad av. Så att de här tematiska CV:na är väldigt, väldigt uppskattade också. Om man har många olika typer av jobb. Man har varit på jättemycket olika ställen. Man har hoppat en hel del. Man kanske har varit sjukskriven under en lång period. Eller varit föräldraledig. Ja, det finns ju massa olika saker som gör att du kan ha olika luckor i ditt CV. Och då är det här bra att köra ett sånt här tematiskt CV. Och här har vi ett annat CV. Ett lite kombinerat CV där det står lite mer om de personliga egenskaperna i sammanfattningen högst upp. Här beskriver man alltså både personlig profil och egenskaper tillsammans med dina erfarenheter och kompetenser. Och det här är ju väldigt kortfattat och
Det kan också vara bra ibland när man söker jobb, för att om du söker ett jobb som är snabba puckar, du vet att de behöver ha in någon imorgon, det kanske är ett dolt jobb som du har fått, och det är bara vissa saker som är väldigt viktiga att du ska ha med, så att de ser till exempel truckkort eller körkort, att det är otroligt viktigt och att det är krav på det, då måste ju det såklart stå med i det här CV:t. Och att man ska ha lite grann under de här arbetslivserfarenheterna. Det är ju en del då som skriver, jag har jobbat på restaurang. Och så skriver man restaurangen och vilka år. Men man skriver inte, vad har du gjort på restaurangen? Och det brukar jag säga till mina deltagare, att det är jättebra att skriva en liten rad under, vad har du jobbat som? För du kan ha jobbat som kock, du kan ha jobbat som kallskänka, servitör. Ja, men du kan ha jobbat på massa olika yrken inom just restaurang. Men om inte du skriver det i ditt CV, ja men då vet ju inte rekryteraren vad du har gjort. Det är likadant det här med lagerarbete. Det ser jag också ofta, att man bara skriver, jag har jobbat som lagerarbetare på IKEA till exempel i 10 år. Men det står inte, vad har du gjort som lagerarbetare? Det vill ju såklart rekryteraren och arbetsgivaren veta. Så då skriver du såklart ner om du har jobbat med in- och utlastning. Eller har du stått på linen? Har du monterat kanske? Har du packat, plockat, kört truck? Nej, men ni vet, det finns ju massa saker man kan göra på ett lager. Så skriv några rader under er yrkeskompetens där, vad ni har gjort. Och också ha med utbildningar såklart, körkort, jätteviktigt. Har man tillgång till bil så kan man skriva det också. Det ser vi ju nu mer och mer att i annonser att de gärna vill att man ska ha körkort och tillgång till bil. Så att det är alltid positivt att skriva i om man har. Man ska dock inte skriva det man inte har i ett CV. Det har jag också läst CV:n där man har skrivit att jag har inte körkort. Jag kan inte så bra svenska. Jag är inte duktig på dator. Och det, nej. Det ska man inte skriva. Utan du skriver det du är duktig på och det du kan. De kompetenserna du har, det ska du skriva. Och när du väl kommer på en intervju sen, då ställer säkerligen rekryteraren den frågan till dig. Hur duktig är du på engelska? Hur är du på datorn? Exempelvis. Så att CV och brev ska ju bara vara det du kan och det du är duktig på, det du har gjort. Inte det du inte kan. Så för att få till ett väldigt bra och snyggt och träffsäkert CV, så lägg ner tid, engagemang på att göra detta så snyggt du någonsin kan, tänker jag. Alla är inte jätteduktiga på det här med att skriva och få till layouter och hur det ska se ut och hur man ska formulera sig. Det är ju därför vi finns här på Curunova. Det är ju för att hjälpa er med detta. Så om ni har tufft med de här bitarna, så prata med er matchare. Säg till, alltså jag behöver hjälp med det här. Jag tycker det här är svårt. Då hjälper vi er med det. Det här CV:t ser vi ju klart och tydligt att det är ett CV. Och det är snyggt tycker jag att man ser det klart och tydligt. Och att man har kontaktuppgifterna i högra hörnet. Där finns allt som man behöver veta egentligen när Josefin var ombord någonstans, vilket telefonnummer hon har, vilken e-post, och hon har också skrivit ut sitt personnummer. Och det är också några frågor vi får ofta, att måste man ha med hur gammal man är? Nej, det behöver man inte. Det behöver man absolut inte ha om man inte vill. Utan det är ju en fråga, en smakfråga som jag säger. Det är likadant det här med kort. Måste man ha ett kort på sig själv? Nej, det behöver man inte ha.
Men ja, när jag jobbade som rekryterare så tyckte jag att det var jättetrevligt. För då fick man en bild på personen. Och ni vet ju också det där med bilder eller röster. Man kommer ihåg. Så jag tycker det är positivt med att ha en bild på sig själv. Men det är också personligt. Man gör precis som man vill och vad som känns bäst för dig. Och sen har du rubriken då som ska vara tydlig. Det ska inte gå missat, det är ett CV som sagt. Och sen kommer ju då arbetslivserfarenheterna tydliga i tidsperioder och rubriker med titel samt arbetsplats och en kort beskrivning av vad arbetet innebär. Och därefter kommer ju då utbildningar. Och de viktiga rubrikerna som är där. Och man går ju hela tiden den senaste anställningen först. Hela tiden. Så tydligt och bra ska det vara. Lättläst är viktigt. Och få med så mycket av de kompetenserna du har i ett CV. Så ni får ju hela tiden titta på ut efter er. Har ni inte körkort så ska ni ju inte skriva det såklart. Har ni inte kompetenser inom engelska, tyska, spanska, nej men då ska ni inte skriva det. Utan ni ska skriva det ni har kompetenser för. Här har vi ett annat CV. Om man söker jobb som grafisk designer så kan det faktiskt se ut så här. Det jobbade jag också med under en period, människor som sökte inom den här branschen. Och då fick man se väldigt många härligt kreativa, roliga CV:n. Men det passar ju till den här branschen. För om du skickar in ett sånt här CV till ett lagerjobb, det brukar inte bli så bra. Utan man måste matcha. Vart söker du? Ja, om du söker till en design, ja, då kanske det här är ett jättebra CV för den rollen. Och här kommer ett annat, inte så bra CV. Jag tänkte vi skulle ta med det också, ett CV som inte är så bra. Och jag tänker jag går igenom lite. Vad som inte är bra, ni ser säkert vad det är. Men jag tänker vi går igenom det tillsammans. CV, högst upp, står ju med väldigt litet. Små bokstäver där, man ser knappt. Det ska ju vara lite större så att man ser klart och tydligt att det här är ett CV. Namn, efternamn, där har de inte ens skrivit ut sitt namn och efternamn. Men de har skrivit ut var de bor någonstans och ett telefonnummer. Sen är det en mailadress som inte är så professionell. Batman99. Och det brukar jag också tipsa om. Ibland har man ju skapat sin mailadress när man var ung. Och så har man den bara liksom, fortsätter ha den. Och jag brukar tipsa om att byt. Om man har de här Batman och allt vad det är. Så byt till ditt förnamn, efternamn och snabel-a. Alltså så det blir en professionell mailadress. Sen har de skrivit utbildning. Byggprogrammet gymnasium. Jaha, tänker man då. När gick han det? Och vilket år? Och hur länge? Det står ingenting om det. Truckkort. Jaha, tänker man. Vad har han för truckkort? Det finns ju massa olika truckkort. A1, A2, B1, B, alltså ni vet ju, skjutstativ. Nej, här vet vi inte vad det är. Sen har han skrivit ut referenser. Bara ett förnamn och ett telefonnummer. Och ett förnamn och ett telefonnummer. Alltså här vet vi ju inte alls, vad är det för företag den här Daniel jobbar på? Och vad har han haft för roll där? Och likaså Anders. Så att det här är ju no, no, no. Sen kommer vi på arbete då. Jag jobbade på Husqvarnafabriken. Och jag praktiserade på Max Hamburgare. Och här jobbade han på restaurang. Det är ju absolut inte så man ska skriva såklart. Här vet man ju inte alls vad jobbade han som på Husqvarna. Vad gjorde han på Max Hamburgare?
Och där jobbar han på restaurang och då vet vi inte heller riktigt vad han gjorde, eller hon. Och jag har inte körkort på grund av, och sen en formulering då kanske då, jag har inte körkort på grund av någonting. Det ska man ju inte skriva heller. Jag kan prata svenska, engelska. Jag är duktig på Windows-program som Word, Excel. Jag tror faktiskt alltså att om man hade varit duktig på det, då hade nog det här CV:t sett lite annorlunda ut, tänker jag. Om man är duktig på Word och Excel, då kan man göra ett lite snyggare CV. Och sen skriver han eller hon att man på fritiden spelar man fotboll. Så det här är väl ett CV som inte är så bra då. Så ni har fått se några som är bra och ett som är lite mindre bra. Ja, men vad ska ni tänka på nu? Om ni är precis nya här och kommit in i det här programmet. Ni ska sätta er och skriva ert första CV. Och då tänker jag att jag vill ge er lite små tips. Vad ni ska tänka på. Hur man bygger upp ett CV. Och profilen är ju alltid viktig såklart. För det är ju det första. Det är det första rekryteraren ser när man läser ett CV. Det är profilen. Och här beskriver du det lite och då menar jag att du beskriver dig som att du verkligen vill visa att du vill jobba hos dem och varför ska de anställa dig? Att man har lite några rader där, vad är det som gör att du ska bli anställd hos dem? Profilen, vem är du? Därefter yrkeserfarenheter. Om du har jobbat det senaste, då ska ju yrkeserfarenheten vara högst upp på CV:t och den senaste anställningen. Men om du till exempel har gått en utbildning det senaste, då tycker jag att då ska utbildningen vara högst upp så att man får se att jaha, utbildade sig här från 2018 till 2022. Då ser man liksom direkt att ja, den kommer direkt från en utbildning. Och kurser ska ju absolut vara med om ni har gått olika typer av kurser som är relevanta för det här jobbet som du söker. Vad har du för data IT-kompetens? Den är också väldigt viktig att ha med i ett CV. Språkkunskaper, självklart. Och är det en svensk arbetsgivare på svensk marknad, då är ju svenskan viktigt. Såklart. Så tydliggör också om du har fler språk. För det kan också vara meriterande. Exempelvis att du är duktig på arabiska. Eller om det är något annat företag som kanske vill ha engelska. Eller tyska. Eller spanska. Så skriv upp allt som är relevant för jobbet. Och övrigt kan också vara olika typer av körkort som vi har pratat om tidigare. Det kan vara lastbilskort, det kan vara truckkort, det kan vara körkort då med tillgång till bil. Så att man har med det också. Ibland kan man tycka att det är självklart att behöver jag ha med det här liksom. Men det är, ni ska tänka att de vet ju ingenting om dig. De som läser det här CV:t vet ingenting, de har aldrig träffat dig. Förmodligen. Och det är första gången de läser om dig. Så att skriv med allt bra som du har gjort i ditt yrkesliv och i utbildningar. Och sen har vi ju då det personliga som jag alltid tycker man ska ha med i CV:t. Någon liten rad. För det är som sagt inte alla som läser brevet. Vi vet ju inte mottagaren. Hur den jobbar liksom. När jag jobbade som rekryterare och chef, då läste jag alltid brevet först. Och min kollega sa alltid så här, varför läser du brevet först? Det är ju mycket bättre att läsa CV:t först. Nej, jag tyckte inte det. För jag upplevde det som att om jag läste brevet först, då fick jag ju kandidaten eller den som sökte deras engagemang. Jag läste mellan raderna varför de skulle jobba hos mig eller hos oss. Vad har den för personliga egenskaper? Jag tyckte att det speglade så mycket. Sen läste jag ju självklart CV:t också.
Men det är det här jag menar, att vi är olika. Så att det är därför jag tycker det är viktigt att ni måste ha med lite personligt i CV:t också, några rader. Och sist då referenser. Och där kommer ni ju ihåg att det är väldigt bra att skriva att referenser lämnas på begäran. Och skriv inte ut massa nummer och mejladresser till dina referenser. För att då blir de nerringda och då blir det inte så positivt. Så att det här är lite tips på rubriker som du kan ha i ett CV. Så ja, ta med dig det här. Jag tror att det kan bli lite enklare när man sitter där på sin kammare och ska skriva ner och komma ihåg allt man har gjort. För att det är en hel del. När jag blev arbetslös för några år sedan, eller rätt många år sedan nu, och jag skulle skriva mitt första CV, så var det ju första jag tänkte att jag har ju inte gjort så mycket. Vad ska jag skriva om? Jag har ju bara jobbat inom hotellbranschen. Men när jag väl började att skriva ner allt som jag har gjort, det var ju massa saker. Jag hade ju inte bara stått i en reception och tagit emot gäster och checkat in och checkat ut, utan jag hade ju gjort massa på det här hotellet. Jag hade ju städat hotellrum, jag har varit konferensansvarig, jag har varit och hjälpt till vid julborden och serverat, jag har jobbat i frukosten, i baren. Ja, men ni förstår, det finns massa saker som man tänker att, ja, jag har faktiskt gjort en hel del. Så att sätt er ner och tänk till lite, vad har ni gjort för någonting? Och sen när ni väl har skickat in ert CV till det här jobbet nu som ni verkligen vill ha och som ni känner att det här matchar er kompetens, era personliga egenskaper matchar det här jobbet, då har ni sökt, ja, och så väntar ni svar. Och det här är ju ett återkommande problem, upplever jag i alla fall, att oftast får man inte svar, att det kan gå väldigt väldigt länge innan man får svar. Och då brukar jag tipsa om att hör av er till arbetsgivaren, mejla eller ring och följ upp och säga att hej, jag sökte den här tjänsten då, jag vill bara höra hur rekryteringsprocessen går, för jag är jätteintresserad av det här jobbet. Och det är många som man kan känna sig lite obekväm, man tycker att man tjatar eller att man vill inte störa kanske. Jag har ju sökt det här jobbet nu behöver jag inte göra något mer. Men det bör man göra. För att följa upp dina ansökningar, det är A och O kan jag säga. För att du själv ska veta lite också i processen, vad ligger du till? För ni söker ju många jobb och har mycket ansökningshandlingar ute. Så det är väldigt, väldigt, alltså tips kan jag verkligen säga, att det är att skriva upp vilka jobb ni har sökt, vilken dag ni sökte, när är sista ansökningsdag. Och om du inte har fått något svar, hör av er till dem. Och ibland kan det ju vara bra att ringa innan du skickar in ett CV till exempel. Bara för att ställa någon fråga som är relevant för just den här tjänsten då. Och då ska ju inte det finnas något svar i annonsen, så man får ju inte ringa och fråga något som man kan läsa i annonsen. Men man kan komma på en bra fråga och ringa. För att har man hört en röst, då kan det också vara att du hamnar lite högre upp i den där högen. Ja, men hon var ju trevlig, hon ringde hit och frågade och hon lät jättetrevlig. Henne vill jag träffa. Så att det kan också vara en väldigt bra att göra, att följa upp också innan där, att ringa. Men även efter såklart. Och det värsta är ju att få ett nej. Jag brukar säga det ibland, men vad är det värsta som kan hända? Vad är det som är jobbigt med att ringa upp och fråga? Oftast är det att man stör kanske, eller att ja, men tänk om de säger att inte jag får jobbet. Nej, det är det värsta som kan hända. Det är ett nej. Och
då har man ju ändå fått ett nej. Och då tänker jag att man kan fråga, vad berodde det på då? Så att du får veta, vad är det som gjorde att du inte fick det här jobbet? För ibland så tror man ju saker som inte är sant. Att jag kan tänka att ja, det var då för att jag sa så, eller det var därför jag skrev så. Det var nog därför jag inte fick jobbet. Men det behöver inte alls vara så. För när man ringer upp arbetsgivaren eller rekryteraren då och ställer de här frågorna, varför fick jag inte jobbet? Då får du förhoppningsvis ett ärligt och ett bra svar som kan exempel vara, nej, men du hade inte den här kursen i det här CAD-systemet, eller du hade inte det här truckkortet, det hade den här personen. Alltså du får veta mer, vad är det för något som du måste göra för att få ett sånt här jobb nästa gång? Så det tycker jag är jätteviktigt att göra. Och det som står på skärmen nu, om du läser ditt eget CV, kan du tänka dig att anställa dig själv då? Den frågan tycker jag att ni alla ska ställa er. För det är ju så, om du känner när du läser ditt CV, nej, det här skulle jag inte vilja. Den här personen skulle jag inte vilja jobba med, den här skulle jag inte vilja anställa. Nej, men då kanske man måste justera lite. För ni ska känna er nöjda med CV:t och känna att wow, vad mycket jag kan. Vad mycket kompetens jag har. Vad mycket jobb jag kan söka med de här meriterna som jag har. Så tänk er den frågan. Kan du tänka dig att anställa dig själv när du läser ditt eget CV? Och är ditt CV tillräckligt bra för att ta dig vidare bland de här 100-200 andra som söker de här jobben? Och det får man ställa sig. Är det vasst CV? Har du ett vasst CV? Det är strukturerat. Du lyfter fram det som behövs synas med dina kompetenser och dina erfarenheter. Då kan det vara så att du blir kallad till en intervju. Och då är det är ett annat seminarium. Då har vi kommit nästan ända fram till mål, som jag brukar säga. Då är vi verkligen i skarpt läge. Men först måste ett CV till för att ni ska kunna komma fram till målet. Och ibland, om man har riktigt tur, som ni säkert har hört eller någon av er har haft, så kan det ju vara såklart också att det är någon som hör av sig till en och säger, vill du börja jobba hos mig? Och då har du inte behövt att visa ditt CV. Så kan det ju också vara. Men när man är i en jobbprocess och ska söka många jobb och försöka hitta en ny sysselsättning, då är det ju ett CV och brev som man måste ha för att kunna skicka, mejla, lägga in på alla våra olika typer av sajter som finns inom bemanningsbranschen till exempel. Man lägger in CV så att de har i en kandidatbank. Tänk i de här frågorna. Är ditt CV tillräckligt bra för att ta dig vidare bland 100-200 andra som söker? Och kan du anställa dig själv? Det är verkligen bra frågor att avsluta det här seminariet med, tänker jag. Så lycka till, säger jag, med att skriva ert CV eller förbättra ert CV och sen då skicka in till ett arbete som matchar din kompetens. Så ja, tack så hemskt mycket för att ni har lyssnat på mig här idag. Och jag hoppas såklart att ni har fått med er lite inspiration, lite tankar, lite idéer om hur man kan skriva ett CV på bästa sätt då.